Hej! Jag tänkte visa hur man kan göra lite trevliga lollipops med våra fyllningar från Ferslin. Till detta behöver vi smält choklad och en smält vald fyllning. I det här fallet har vi valt frambonosa hallon. Jag väljer då vit choklad för att jag vill gärna behålla färgen från den rosa färgen. Jag tar nu 140 gram vit choklad. Och jag tar ungefär 65-70 gram frambonosa. Behöver inte vispa, bara röra ihop det. Så häller vi upp det här i en spritspåse. Vi låter temperaturen komma ner till ungefär 30 grader så den inte smälter tryffelkulan.